Hejsan allihopa, det är Simon och jag välkomna ska ni vara tillbaka till min YouTube-kanal. Jag ska bara med dig där hemma för mig. Det var fint. Och speciellt välkommen till alla nya prenumeranter som har hittat hit de senaste dagarna. Jag vet inte var alla kommer ifrån, men det är skitfett att ni är här. Och ja, tack så mycket för att ni följer mig. Som ni har sett i titeln så ska vi idag titta på lite söta djur tillsammans. För jag tyckte nämligen att det var dags för ännu en video med söta djur. Jag kommer inte ihåg när jag gjorde det sist, men det var ganska länge sedan i alla fall. Utmaningen är att vi inte ska säga åh, när vi ser dessa söta underverk. Jag brukar ju vara totalt jävla sämst på detta, men du kan ju försöka hemma om du vill. Jag tänker bara enjoy the cute animals. Så ja, hoppas ni är redo för detta. Let's watch this thing. Vad är du för någonting? Det är någon liten... Vad är det för något? Det ser ut som en blandning mellan en björn och en känguru. Jag ser pungen på magen. Du kan inte gömma den. Du är en liten fluffball. What are you? Tycker du nästan att din mamma är sötare än vad barnet är? Hon ser liksom så snäll ut. Kan jag ha den som husdjur? Den ser ju fantastisk ut. Jag är fortfarande inte klok på vad det är för någonting. Är ni björnar eller vad? Något form av pungdjur är ni i alla fall. Det finns en film. Vi ska titta på filmen. Vill du inte äta din mango? Ni ser jättekonstiga ut. Det är verkligen en solklar korsning mellan en känguru och typ en björn. Fast den lever i träden så det är lite sengångar också. Jag blir inte klok på den. Det jag vet i alla fall är att den är cute. Nej, det är pingviner. De är också lite för söta för sitt eget bästa. De är liksom så taffliga. Det lilla ögat. Det lilla armstocket. Skötar sig lite galen ut då. Intens blick. Titta, han så chillar i bakgrunden. Ni är flera stycken. De är så fantastiska. Nej. Så en liten jävla dunboll. Tänk att ha detta som jobb. Men bara mitt jobb är att ta hand om dig. Lilla fluffball. Man vill bara klappa den. Titta på den. Apor. Apor är också cute. Den liksom kramar sin mamma. Konstigt att den är orange som liten då. Är det inte det? Är det som så här föräldrar som klär sina barn i liksom neonfärger för att man inte ska tappa bort dem? Kanske är samma grej, vem vet? Titta på dem! Vad har du på huvudet? Vad är du för mor som tappar mat på ditt barns huvud? Jag vet att det var du för jag ser vad du har i handen. Också en jätterolig bild. För det känns faktiskt som att båda två är 100% medvetna om att bilden tas. Hej, titta hit. Nej, det är ett litet bältdjur som dricker mjölk ur en liten kopp. Återigen ett djur som ser extremt jävla tafflet ut. Vad är ni hårda? Är ni, eller är ni mysiga att klappa på? Känns tveksamt. Jag menar, är huden mjuk? Eller den ser ut att vara väldigt torr? Jag menar, de är designade för att bo i öknen, så att torr är liksom deras grej. Det är verkligen en så konstig varelse. Att den rullar ihop sig till en liten boll. Igelkottar måste ju vara Sveriges svar på bältdjuren. De gör ju också bollgrejen. Fast typ annars är igelkottar mycket mer badass. För att istället för att vara täckta med pansar så har de taggar. Alltså, jag dör. De bara gömmer sig i sin lilla boll och så bara... Vänta nu. Här fanns det något gott. Så jävla söt. Jag orkar inte. Nej. Lilla vännen. My goodness. Alltså, om man inte tycker den här är cute, då är det något fel på en. Det var något av det sötaste jag sett. Baby giraffer. De ser också så jävla roliga ut. Nej. Deras ögon gör verkligen att de ser så snälla ut. Man vill bara krama dem. Oj, nej men gud. Vad är du för något? På tal om ögon. Lashes on fleek. Vad har ni på era näbbar? Det ser ut som när man köper en sån fransk hotdog. Ni vet när brödet bara är öppet i ena änden och liksom sticks i. Det ser ut som man har såna på näbben. Sälar är också det cutest. Jag menar, titta på dem. Man vill bara ha den och så här.
Alltså jag älskar den, jag vill ha den. Jag vill att den ska vara min vän. Är det konstigt? Åh, jag vet inte. Desto mer tafflig och tafatt djuret ser ut som barn, desto sötare blir den. Det är bara så. And speaking of tafflig. Vad är ni för någonting? Ni ser jätteroliga ut. Titta på deras huvud. Vad är er huvudform? Jag dör! Ögonen tittar typ så. Jättegulliga ju. Herre min gud. Mer apor. Alltså gorilla babysars ögon är ju att dö för. Att de här växer upp och blir livsfarliga känns helt sjukt. Jag menar, titta så snäll den ser ut. Det är en liten björnunge. Vad gör den för något? Oj, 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 oj. Mamma ber jag bara, nej, nej. Oj, jävla. Why is this so hard? Oj, vad är ni? Är det små vildsvinsbabysar? I don't know. De är jävligt skalliga. Åh, så tunnhåriga. Ni är nästan lite äckliga. Eller? Jag vet inte. Den är ju söt, men också. Vad ska ni nu 100% relatera till henne? Jag hade varit exakt lika glad om jag fick hålla den. Oh, det är en babysutter. Nej. Oh. Tänk att de här människorna har som jobb att ta hand om såna här gulliga saker. Where do I sign up? Är det det jag ska göra när jag är klar med hela YouTube-grejen? Starta ett rescue center. Åh, oh, de badar där, det vill jag också göra. Titta vad söt den är. Oh my goodness. Jag vill också bada babysuttrar. Så himla tuffsig. Oh. Jag vet inte vad det är med babysur, men det får verkligen hjärtat att bara bli helt varmt och fuzzy. Tack så mycket för att du tittade på denna video. Vilka av de här djuren tyckte du var söta? Lämna en kommentar i kommentarsfältet nedanför, för jag tycker det är jättekul att läsa era kommentarer. Och ett extra stort tack till er som likar, kommenterar, delar mina videos och prenumererar på min YouTube-kanal. Ni betyder verkligen extremt mycket för mig och YouTube-kanalen, så tack så mycket för det. Så får jag ta hand om varandra. Kom ihåg att jag tycker att ni är fantastiska, så ses vi när vi ses. Hej!